fyllde 13 år så kom min bror hem med ett par Air Jordan 5. Det var 1990 tror jag. Och då fastnade jag ganska fort på just Nike och Air Jordan skor. Min riktiga samling började 2004 då, och då har jag samlat både på Air Jordans och Nike framförallt. Och idag har jag uppemot 100 par sneakers tror jag, om inte mer, när jag tappar räkningen. De modellerna som Michael Jordan spelade i brukar jag alltid köpa 2 par. Ett par som jag går i och ett par som jag sparar i kartong då. Och det är framförallt OG-modellerna. Min son som är 4 månader, jag har ju börjat med att köpa skor till honom då. När han var nyfödd till exempel, alla barn på BB fick ju nallar och sådär, men jag hängde upp ett par skor till honom istället. Så det är väl där det börjar då, att han ska börja bli intresserad av det när han blir äldre också. Istället för att hitta på dumheter så får han intresse av Nike och Air Jordan, och kanske ett intresse att börja med basket också. Vem vet, det får vi se. Men det är dit jag vill komma. När jag åker på semester så brukar jag kolla upp om det finns några schyssta sneakersbutiker som man kan besöka och kolla. Om man kan hitta någonting som inte finns i Sverige, som man till exempel är ensam om. Och sen är det alltid kul att vara på den butiken också, om det är till exempel en känd butik. I Barcelona har de ju några, och New York har ju många som helst. Och jag var i Japan där jag också besökt en del kända sneakersbutiker och hitta en del rariteter. Man tar upp ett par nya sneakers ur kartongen och man känner att det luktar nytt, och att man kan det känns lyxigt att ha på sig ett par nya fräscha sneakers, speciellt på sommaren med shorts. För mig är det som att åka i en Ferrari liksom. Det är så det är. Folk tittar inte på honom, de tittar ner istället på honom. Och det känns bra för mig. Det här är min favoritmodell, Air Jordan 5. Den kom ut 1990 och det var väl den första Jordan-skon som kom till Sverige också. Och det är Tinker Hatfield som har designat de här. Som även designar mycket åt Nike överhuvudtaget. Den här är designad efter ett flygplan som militären hade i USA. Och det kan man även se på hajtänderna här som fanns på de flygplanen. Och jag tycker själv att det är en lyxig modell, schysst med reflexplösen här, och att det är en genomskinlig sula här som tyvärr gulnar, men vad ska man göra? Så är det. När jag var i 12-årsåldern så började jag intressera mig för hiphop, och med det så kom även intresset för streetwear och då även intresset för sneakers. Och jag köpte mina första par när jag var 13 tror jag. Och det var ett par Cortez från Nike med en turkos swoosh. Och de slet jag verkligen med hälsan och var tvungen att slänga när de gick sönder basically. Och nästa par som jag köpte var när jag var 14, och då köpte jag ett par Air Force Ones. Och sen dess så har jag haft ett par som beaters alltid. För det är den bästa basen i en garderob, vita, som passar till allting. Och de körde jag på ganska länge tills min pojkvän började samla. Och då så ville jag också ha en massa fina skor. Och jag skulle nog säga att jag började samla när jag var 18-19. För då var det verkligen att jag medvetet köpte skor för att jag tyckte att de var snygga. Och jag ville ha en skogarderob som matchade min klädgarderob. Och det är nog framförallt det syftet som jag har idag till varför jag köper skor. Jag gillar att matcha och jag är intresserad av
kläder och känna mig snygg. Och skon ingår ju i ens outfit liksom. 2009 så bodde jag i en jätteliten lägenhet, jag hade extra jobb så att jag hade mycket pengar över, så att då köpte jag nog ungefär halva min samling under det året. Och sen dess så, det går lite perioder. Om jag är utomlands så kanske jag köper på mig mer för att jag vet att det finns speciella skor där som jag inte får tag på hemma. Men ungefär ett par i månaden. Och ibland så känns det som att man vill tänka på naturen och miljön och inte köpa så mycket. Men samtidigt så får man tänka på att man drar ner på annat. Att man kanske inte flyger lika mycket eller kör bil eller köper massa kläder. För att skor, det vill jag fortsätta köpa. Jag skulle nog säga att mitt sneakerintresse tar sig i ganska många olika former. Känner jag till speciella butiker så planerar jag resor dit. Och är jag utomlands så ser jag till att researcha noga. Vad finns det för sneakerbutiker och hur tar jag mig dit enklast liksom. Så fort någon ny speciell modell kommer och det är releasefest för den så går jag på den och håller koll på vad som släpps. Och jag pratar mycket sneakers med mina kompisar, även de som inte är intresserade, och i och med att min pojkvän samlar på sneakers också så är vi väldigt nördiga kanske och kan surfa bloggar sådär på iPaden på natten och ligga i sängen och sådär sukta efter nya släpp. Det tror jag det. Det går nog inte riktigt att förklara. Det är bara något inom mig som tänds till när jag ser en riktigt snygg sko. Och dels ha begär liksom, att man vill ha någonting som man tycker är fint, men också att komplettera min samling nu när jag faktiskt kan säga att jag har en samling och att jag samlar. Att det är väl kanske lite drivkraften till att köpa nya skor, att hela tiden komplettera sin samling och få den ultimata samlingen, liksom ha alla olika färger i olika toner och olika modeller. Jag tycker att det finns en sneaker för varje tillfälle. Det spelar ingen roll om det är bröllop eller begravning eller vardag eller name it. Jag har haft sneakers på alla tillfällen. Det här är min favoritmodell. Det är Nikes Air Max 1. Modellen kom 1987 och den är designad av legendaren Tinker Hatfield. Det är den första skon med synlig luftbubbla och banade väg för hur många Air Max-modeller som helst som kom efter den här. Så det här är ursprungsskon i Air Max-serien. För mig är den nästan till ikonisk och den är den perfekta sneakern för att den är slimmad och den är elegant och den finns i hur många färger som helst och det blir liksom inte för mycket sko. Så det är den perfekta sneakern. Det hela började väl i 14 års ålder och just de här Reebok-skorna, Omnilightsen, var de första skorna jag faktiskt köpte för egna pengar. Jag hade sparat ihop månadspengar från mina föräldrar och det var jag och en klasskamrat och hans farsa som körde ut hit till Skärholmens galleria och Stadium och sprang runt där nere i ett bra tag och tittade, och det var väl de här jag fastnade för. Jag hade väl cirka strax över 2000 kronor på fickan och brände nästan precis allting och kostade ganska jämnt precis 2000 kronor. Och detta var då 1991. Och mina föräldrar var ju inte alldeles för glada när jag kom hem och de fick höra att jag hade släckt precis alla pengar jag hade på ett enda par skor. Men men det var de skorna som gjorde det hela, som fick mig att verkligen få upp ögonen ordentligt för sneakers. Och sen dess har det bara rullat på. 4-5 år sedan som jag verkligen började köpa sneakers och få upp ögonen mer för sneakers och hela kulturen i sig. Och följa allting på sneakerbloggar, internet, YouTube och allt vad det nu heter, för att få mitt intresse stillat och bara kunna se vad som finns och utifrån det köpa allt jag tycker om mer eller mindre. En av de första skorna jag köpte var ett par Jordan 3-or. Bland annat med en hel hög olika Air Force 1-or som jag försökte jaga rätt på. Mycket blev det från USA. Och beställa in så att det inte var de standardskorna som fanns att få tag på här på säg Sneakers and Stuff, Cali etc.
Utan jag ville ha saker som antingen hade släppts tidigare och som jag själv hade missat på grund av att intresset kanske inte fanns där. Men också för att personligen ha dem, för att ha saker som kanske ingen annan just hade vid det tillfället. Och sen dess har det bara rullat på. Det har blivit mer och mer skor varje månad. Jag försöker köpa åtminstone 1 eller 2 par skor varje månad. Men vissa månader så blir det 3, 4, andra 5. Det för många är ett intresse som är svårt att förstå. Men för mig, sneakers, och det är lite som en drog. Med tanke på att jag hela tiden sitter varje kväll, minst 1-2 timmar sitter jag vid datorn. Tittar just på sneakerbloggar, jagar sneakersidor, eBay, YouTube, recensioner. Allting för att hitta typ skor som är på G att komma och släppas. Skor som har släppts, kanske någon retromodell. Eller någon originalsko för flera $100 på eBay. Men bara för att hålla uppe intresset. Så det må låta sjukt för andra, och det är flera av mina kompisar som inte alls förstår det här. Men jag har en del kompisar som är lika galna som jag, och alla gillar sneakers, och det är kanske bland det bästa jag har gjort som av fritidsintresse och hobby faktiskt. För det är det nästan, att det blir som du samlar på någonting, och du samlar på någonting du verkligen gillar. Ja, varför sneakers? Även om man inte alltid har haft det så bra ekonomiskt, kunna visa upp det. Alltså sneakers ändå, det kostar ju faktiskt pengar. Och de flesta sneakers är ganska dyra. Även till exempel de här som jag köpte för 2000 kronor när jag var 14 år. Det gav en slags statussymbol att fan, jävligt snygga sneakers. Och du stod ut och var kanske ensam att ha dem. Och det är väl lite därifrån det grundar sig också, tror jag. I alla fall för mig, att ha någonting som kanske inte alla andra har. Eller bara kunna ta på dig ett par skor som du vet att ingen kanske har på sig nu, men även för att de kom för ett par år sedan, och du kan plocka fram dem nu från det fräscha, och det säger att du står ut på så pass sätt att folk ändå tittar på dig på det, så att det där, du märks. Det är väl kanske det som har i största del för mig har varit, att det bara kunna ha någonting. Och möjligtvis också för att när man var yngre du inte hade någon möjlighet till att ha de skorna, och nu då när du har pengar och jobb så kan du faktiskt köpa dem, och väldigt många av dem. Det här är alltså en nyutgåva utav Reebok Pump Omnilights, baserad på 1991 års utgåva, originalfärg, pumpboll här framme på tungan, releasevalv, svart, vita detaljer, orange sulan. Fantastiskt skön sko. Riktigt kul att ha den igen efter så pass många år. Jag hoppade på den direkt när den kom här i Sneakers & Stuff i Stockholm. Det släpptes 1991 par, 1991, och vad ska det bli det här? Det här blev par 797. När det väl begav sig 91 så hade jag de här tills de höll på att ramla isär. Nu så är jag väl en aning mer försiktig. Jag tror inte jag har haft dem alldeles för många gånger sedan de kom. Men nej, det är en jävligt fräsch sneaker faktiskt. Jag är mäkta glad att jag har den igen faktiskt. För mig var det ingen enskild incident eller någonting som startade intresset, utan jag flyttade från Västerås till Stockholm för cirka 6 år sedan. Och jag upptäckte ett utbud som jag inte hade sett innan. Det jag kom ifrån det var såna här sportkedjor som fanns, och det är inte så jätteroliga grejer. Så jag började leta på reor, hittade lite skor billigt, och några var väl lite väl impulsaktiga köp, så att jag la ut dem på nätet och tjänade några hundralappar. Och då började jag mer och mer så. Jag tänkte, det är bra, eftersom jag bara jobbar deltid så vill jag tjäna lite extra pengar. Så att jag sålde massa skor som jag köpt billigt för lite mer pengar. På så sätt kunde jag köpa
skorna som jag ville ha på riktigt liksom. Sen kostar det lite mer. Och på den vägen är det. Sen blir det mer och mer. Jag jobbar ju heltid nu så att jag gör inte så lika mycket, men det händer. Det sitter kvar om man kollar efter rea skor. För att ja, det är en dyr hobby alltså. Det är en dyrt intresse. Så på den vägen är det. Om kvällarna så surfar man in på datorn, börjar kolla lite någon sneakersblogg som High Snowbite eller någonting liknande. Kollar på något släpp, kollar upp på forum vad andra säger om det, om de har mer information. Ja, så spenderar man en hel kväll där. Och ja, tjejen gillar inte så jättemycket. Speciellt om man lovar att kolla på film. Så drar du ut hela kvällen tills det är dags att sova. Och ja, det är samma sak på stan egentligen. Man spenderar för mycket tid när man kollar på sneakers och grejer och försöker hitta skor som egentligen inte finns. Man drömmer om på vissa ställen. Jag kan kolla på Myrorna efter gamla vinterskor. Jag kommer inte hitta något bra ändå för det är bara skit där egentligen. Man måste ha väldigt tur. Och det får tjejen följa med på. Sån otur har hon. Men så är livet. Ja, det här är alltså Saucony Shadow 6000 som först släpptes 1991. Som har blivit retro släppt antal gånger. Just den här är från samarbete med Bodega, Boston butik. Deras elitlinje som var tänkt i början att bara vara till Japan. Men som nu har släppts till några få utvalda butiker i hela världen. Men märket är faktiskt en av de äldsta från 1898. Som tagit namnet från en bäck där i Pennsylvania som heter Saucony. Så det kan man se på, om man ser på logotypen kan man säga. Symboliserar en bäck här. Och sen är det 3 stenblock som är i bäcken. Ganska nice. Och de började väl göra joggingmodeller i 70-talet. Sådana riktiga och blev uppmärksammade och blev nämnd i någon tidning där. Ja, men sen har det hållit i Europa är ganska okänt fortfarande. Och i USA skulle jag säga att det är lite nedvärderat. Alltså, det är lite som att om vi skulle se på lejon ungefär. Lite B. Men jag själv tycker de är riktigt nice. Och det som är roligt med de här, att vara svensk så är man ganska själv med att ha dem liksom. Nike och grejer, du kommer se folk på stan hela tiden, men så kan du känner dig ganska ensam här, så det gillar jag. Varför sneakers? Ja, alltså man kan göra så mycket med sneakers. Det är liksom, finns tusentals olika modeller. Du kan leka lite mer än vad du kan med andra plagg i princip. Du kan ha vilda mönster och grejer. Det ser ändå okej ut. Oftast, inte alltid. Men skjorta kan inte göra det liksom. Eller byxor, det blir så här clown-stil. Sneakers blir inte clown. Om du inte heter Jeremy Scott eller någonting, då kanske. Men annars kan det funka liksom. Och det är möjligheter, mycket mer möjligheter. Och man tröttnar inte för att det kommer nytt hela tiden. En skjorta liksom har 200 skjortor liksom. Du kommer tröttna på skjortor. Sneakers, det tröttnar inte. Så är det. Jag började intressera mig för sneaker ungefär runt hösten 2004. Då hade jag en kompis som var väldigt intresserad av sneakers. Och jag förstod väl inte riktigt grejen i början. Och dittills hade jag mest använt Vans och skateskor och sådär. Så att jag var inte helt främmande det här med att ha flera skor av samma märke och flera olika modeller och sådär. Men det här med att köpa limiterade sneakers, så det var främmande för mig. Jag förstod inte riktigt konceptet. Råkade hända så att jag nyåret 2004-2005 ramlade och bröt foten. Och då blev jag hemma i ett par månader, vilket gjorde att jag hade väldigt mycket tid att sitta framför datorn och kolla efter sneakers och sådär. Och jag började kolla, även då ta några stapplande steg ut på eBay för att titta, för det var det som jag då hade lärt mig, att det här man hittar sneakers, så att man ska då liksom inte ha någonting som alla andra har. Och till slut så hittade jag ett par Air Max 1 newspaper som var
till ett pris som jag kunde köpa. Jag hade liksom då lärt mig hur man kollar så att det inte är fake, så att man inte blir lurad av säljaren och alla sådana knep. Och sagt och gjort så satt jag uppe sent en natt bara för att följa aktionen och sen buda i sista minuten. Samma dag som jag var till sjukhuset och tog bort gipset på foten så kom postbudet hem till mig med paketet med mina nya Air Max i. Och det har på något sätt varit ett startskott. Det har liksom varit början på något helt nytt. Att den händelse gjorde att jag då började bli riktigt besatt av sneakers. Speciellt då Jordan 1 till och med 5 är det som jag verkligen gillar. Sen under åren så har sneakersamlingen bara växt och jag har fått ett större intresse för det. Jag har kommit i kontakt med mer människor via internet som är intresserade av sneakers, vilket har gjort att jag har fått vänner i Amerika som jag har haft väldigt stort utbyte av. Mitt sneakerintresse, det uttrycker sig på så sätt att jag spenderar väldigt mycket tid framför internet på min lediga tid och kollar vad är det nya som kommer, vad finns det för gamla coola modeller som ännu inte liksom har återsett dagens ljus. Jag läser tidningar som Sneaker Freaker. Som sneakerintresserad tycker jag det är väldigt viktigt att hålla sig ajour med allt som händer inom sneakervärlden. När jag åker ut och reser så tycker jag det är väldigt roligt att gå runt i sneakerbutiker i andra länder. Även om de kanske har snarlikt det som finns här, så är det alltid utbudet mycket större och det finns alltid fler butiker. Och till exempel när jag var i Chicago för ett par år sedan så var vi i ett shoppingmall där det fanns 7-8 sneakerbutiker, och det är mer än vad som finns i hela Sverige. Så på så sätt så är det roligt liksom att gå runt liksom och förundras över liksom hur stort fenomenet faktiskt kan vara. Varför sneakers? Ja, men ta till exempel Jordan 3 som Michael Jordan vann Dunk Challenge i, liksom att du har en historia att berätta. Du har liksom designern Tinker Hatfield som har liksom funderat kring alla sömmar och alla detaljer på skorna för att den ska vara både snygg och för att den ska vara funktionell. När man får hem ett par nya sneakers och man tar på sig dem första gången liksom, man går ut på stan liksom, och även fast det inte är så känns det som att alla tittar på en. Att här kommer liksom en person, han har på sig någonting som ingen annan har. Om jag går ut med ett par Air Max 97 på stan som är en väldigt speciell och man skulle kunna säga spacad modell. Går ut med ett par guldiga Air Max 97 på stan, så speciellt som jag som bor i en småstad liksom, att folk kommer ju titta på mig. Att det är ju lite den här kanske uppmärksamhetsgrejen då, att folk ser att wow, vad är det här för någonting, vad har han på sig? Att sneakers på något sätt är ett uttryck för vem man själv är. Det kan låta lite larvigt att vadå, så du menar att ett multinationellt företag bestämmer vem du är? Nej, så är det ju inte riktigt, utan det är mer så att jag har letat upp det själv för att hitta ett uttryck för vem jag är. Det här är alltså min favoritsneaker, Jordan 3, och den kom ut första gången 1987-88. Tidigare så hade Tinker Hatfield mest ritat springskor, och ett element som han tog med sig därifrån och från skon Air Max 1 är den synliga luftbubblan. En annan ny detalj på skon var också det så kallade elephant print, som är det här svartgråa skinnet som är runt tån och på hälen. Den fungerar till allting. Har den till camouflageshorts ser det helt perfekt ut. Du kan till och med ha den till kostym. Jag har en kompis som har gift sig i ett par Jordan 3-or. Så pass snygg och stilig är den här skon. Det började väl ungefär när jag var 9 kanske. Då hittade jag de första skorna som jag ville ha. Det var ett par Nike Air Fly Turbulence. Och jag var på kollo och så var det en kille där som hade ett par vita. Och jag har varit helt kär i dem, att jag bara måste ha dem. Så jag tjatade på mamma sen hela
sommaren att jag ville ha dem, men jag fick dem inte. Men till slut så fick jag dem av min pappa, tror jag det var. Och sen när jag varit äldre så då köpte jag väl ganska regelbundet. Det var väl studiebidrag och sånt där som man köpte skor med. Men det började på riktigt när jag var 20. För 3 år sedan, det var då jag fick mitt första fasta jobb. Så då gick jag och shoppade skor för hela min lön. Så det var verkligen, det blev ju en helt ny värld då, för då kunde man ju köpa exakt vad man ville. Och så började jag kolla mer på internetsidor och beställa från USA och på eBay och andra sidor. Och sen har det bara blivit mer och mer för varje dag. Nu är det nästan lite överdrivet att man känner att man köper 5 par skor på en vecka. Det är ju inte så himla bra, men det är ju det det är inte bara, det är ju ett intresse. Det är inte bara skor, det är mer än skor, tycker jag. Man måste göra det man vill göra, annars blir man inte lycklig. Eftersom jag är både intresserad av skor och konst så brukar jag blanda. Jag gör stickers och så gör jag tavlor ibland, och nu gör jag ett projekt där jag har tagit massa beaders som jag ska sprätta upp och limma fast på en tavla. Det kommer bli kanske 10 par på en tavla, men jag vet inte hur mycket den kommer väga, så jag hoppas att den kommer hålla så att den inte rasar. Jag vet inte hur många skor folk har köpt på grund av mig. Jag lärde känna en av mina bästa vänner för 1 år sedan exakt. Och hon hade känt mig kanske 4 månader eller 3 månader, så hade hon köpt 10 par skor. Och det tycker jag är jättekul att man kan bidra till att fler blir intresserade, eftersom det inte är så stort i Sverige. Det första jag kollar på en människa, det är skorna. Det säger ganska mycket om personen, tror jag. Just vad de är i livet och lite vad de är för person. Varför sneakers? När man får ett par nya sneakers och så luktar man i dem och så sätter man på sig dem och sen går man ut och det går inte. Det finns inget som är bättre, tycker jag, än just det finns ju de som samlar på elektronik, som har senaste mobilen, den senaste datorn, men för mig är det bästa just sneakers. Det är det enda jag lägger pengar på. Och min killes 10-årsdag så skulle han göra en liten överraskning. Så jag mötte upp honom efter jobbet vid ån i Uppsala. Och så har han med sig en kasse. Och så ser jag en skokartong. Och tänker jag, det var ju, så kollade jag på honom, det var ju nummer 11. Så det var ju hans skokartong. Så trodde jag att han ville lura mig, att han hade köpt skor. Men sen när jag öppnade så var det ett par Dunk IDs. Och jag har varit jätteglad. För det visar att han bryr sig om just mitt intresse. Och det är det jag gillar. Så jag tyckte det var en jättefin present. Och sen hade han köpt egna till sig själv också. Så vi gick på stan där med knallrosa Dunks. Med knallgröna skosnören. Och alla tittade på oss. Men jag tyckte det var jättefint. Bo Jackson, han var en amerikansk fotbollsspelare och även baseballspelare. Han var väldigt framgångsrik i båda sporterna. Så han fick en rad olika modeller. Och den här är min favoritmodell för att jag tycker det är den snyggaste profilen av alla sneakers som jag har sett.
Jag tycker den är helt perfekt, alltså profilmässigt. Fast tyvärr så är det väldigt svårt att få hitta i min storlek. Så jag har bara ett par av just SC:n. Och jag har letat som en galning. Men man hittar väldigt många låga. Men jag tycker att det är den höga som är den snyggaste. Men det finns bara stora storlekar. Mitt sneakerintresse började när jag var väldigt liten. Jag var runt 10 år tror jag, när jag var väldigt intresserad av basket och Michael Jordan i synnerhet. Jag hade hans posters över hela väggen. Jag köpte massa böcker och tidningar och satt alltid och kollade på NBA Action på TV3 på söndagar. Jag spelade även basket när jag var väldigt ung. Så att jag ville verkligen ha ett par Jordans att spela i. Men de var ju väldigt dyra så att man fick ju tjata ganska länge. Men när vi var på Mallorca 93, så efter mycket tjat så fick jag mina föräldrar att köpa ett par Jordan 8 Aqua. Jag spelar basket, jag använder dem på fritiden, jag använder dem i skolan, jag använder dem överallt. Jag använder dem så länge så att självklart blir de för små så att mina fötter bara skavde och mina fötter domnade. Och då insåg jag att jag var tvungen att slänga dem. Jag önskar att jag hade kvar dem nu, men det har jag inte. Sen så, som åren gick så dog väl mitt intresse för basket ut lite grann. Det ebbade ut kan man säga. Jag började intressera mig för mer musik och annat. Så sneakerintresset avtog lite grann där. Men sen så tog det fart igen runt 2005 när jag var 23 ungefär. Jag vet inte riktigt hur det kom sig, men jag började köpa lite skor, lite Air Max 90 och Air Max Big Window och använde dem liksom tills de blev jätteslitna och bara slängde dem. Så det var ju ingen samling direkt, utan jag bara gillade sneakers. Sen så 2007 så kan man säga att det tog fart på riktigt. För då var jag i Toronto och hälsade på en kompis. Och det var ju sjukt billigt med sneakers där. Så jag köpte säkert 5-6 par sneakers där. Och det var då jag liksom började samla och hålla dem rena och fina så att de höll längre. Och också intressera mig för historien bakom skorna, inte bara att de var snygga liksom. Så det var ju att man köpte vissa färger av Air Max 90 till exempel för att, typ infra och sådär som de är originalfärger eller väldigt kända liksom, colorways. Sen så köpte jag mitt första par Jordans också 2007 eller 2008 som jag har här någonstans. De köpte jag av en snubbe som jobbade på en sneakerbutik. Det var den här Old Love, New Love paketet av ettan. Men jag ville bara ha ena färgen som det var Chicago Bulls färgen. Och den andra var AIK-färg. Den var ju gul och svart, så den ville jag absolut inte ha. Och det var väl där intresset för just Jordans började ta fart. Sen så har det ju bara fortsatt det här sjukliga intresset för sneakers. Jag vet inte, just nu så köper jag väl kanske 1 eller 2 par i månaden. Och jag ser väl att det kommer fortsätta i framtiden. Så länge jag har pengar över att köpa skor så kommer det fortsätta. Jag har sneakers på mig varje dag och alltid planerar vad jag ska ha på mig och så att det matchar. Sen så är jag väldigt aktiv på diverse forum, Nike Talk och Soul Collector och sådär. Postar bilder på vad jag har på mig varje dag. Så min flickvän tycker det är väldigt töntigt, men jag gör det ändå. Det första jag kollar så fort jag bokar en resa utomlands är ju liksom vilka sneakerbutiker de har där och vilka man kan gå till och sådär. Som i Paris så fanns det ju hur många som helst i ett ställe som heter Châtelet. Var inne på Opium och flera andra så här butiker som sålde liksom original Jordans från 85 och för liksom flera 100 euro. Och sen nu i New York senast så var jag och tjejen var inne i de flesta butikerna nästan kan man säga. I Brooklyn så har de en hel gata som heter Fulton Street där de bara har i stort sett bara sneakerbutiker och andra så här klädesbutiker som har med sneakerkulturen att göra. Så var vi inne på alla dem flera gånger och kollade vad de hade. Köpte lite grejer där också.
Jag tycker att det är jättesvårt att förklara för någon vad som är speciellt med sneakers. Men för mig så är det väl för det första typ att det ser bra ut och estetiken liksom. Och jag har alltid varit intresserad av att rita och liksom, alltså jag är ingen konstnär överhuvudtaget, men jag gillar att rita och tatueringar och sånt där. Så att jag tror bara att sneakers är en förlängning av det, att man bara vill, alltså det ser bra ut och det är inte bara på basketskor för mig, utan det är liksom, det har en historia. Och så är det nästan med alla Jordans jag köper inte alla, utan jag köper de som liksom betyder någonting för mig också. Till exempel liksom 5:orna som blev de första skorna som egentligen blev så här väldigt populära i Sverige. Eller 12:orna när han hade, vad hade han? Typ 40 graders feber och ändå liksom dominerade och vann matchen. För oss som vet så är ju liksom varenda färgsättning eller colorway är ju liksom speciell. Och även om man har 40 par Jordan så är ju alla olika liksom. Varför? Ja, det är väl varför sneakers. Sen så är jag en sån här typ samlarpersonlighet eller en sån här beroende personlighet. Jag har alltid varit så hela mitt liv liksom. När jag var liten så samlade jag hade hela rummet fullt med Jordan posters och bara liksom Chicago Bulls tröjor och grejer. Sen så när jag blev lite äldre så var det typ samla på skivor, hockeybilder, basketbilder, you name it. Allt som man kan samla på har jag liksom fastnat för. Så är det väl med sneakers också. När man köper en så vill man gärna ha fler liksom. Det här är Air Jordan 1. Det är min favoritsneaker. Den kom 1985. Och historien bakom den här skon är att Michael Jordan spelade college i North Carolina där han dominerade. Och han blev draftad av Chicago Bulls i NBA-draften 1984. Och samtidigt så blev han även sponsrad av Nike. Och det här var då den första skon de släppte. Det var Peter Moore som designer och inte Tinker som många kanske tror. Peter Moore var också med och designade 2:an. Just den här färgen i Chicago Bulls colorway blev ju banned i NBA på grund av att den bröt mot deras uniformsregler där man bara fick ha typ enfärgade skor. Det fick inte bryta för mycket med resten av kläderna. Så att han fick betala $5,000 i böter varje gång han använde dem. Och självklart så såg ju Nike det här som en vinst, för att de förstod att de kunde göra så jävla bra PR och reklam för det här. Så de uppmanade ju Jordan att använda dem så ofta han kunde liksom. Så han fick 5,000 i böter varje match han spelade i dem, och självklart så betalade ju Nike de pengarna. De fick igen det i massor sen när de gjorde reklam på det. Det finns några klassiska reklamfilmer som man kan kolla på YouTube när de är överkryssade typ. Och så står det bara banned. Och det gjorde ju att försäljningen gick lite bättre. Generellt sett så gick försäljningen ändå ganska dåligt på de här. Det var inte den succén som många kanske tror nu. De började säljas för, jag tror att det var runt $65 eller sånt där. Och ändå så gick de ner på rea på vissa ställen för $20. Och nu går ju de originalskorna från 1985 på liksom flera $100 på eBay. Just den här är från DMP Packet 2-pack med Chicago Bulls colorway och Boston Celtics colorway. Det var för att han gjorde 63 poäng i sin andra säsong. Han spelade den här första och andra säsongen i NBA. I hans andra säsong i slutspelet så gjorde han 63 poäng mot Boston Celtics. Boston Celtics var ju typ det bästa laget, speciellt defensivt på den tiden. Även offensivt då hade ju Larry Bird och sådär. Det var ju helt magiskt att han gjorde 63 poäng i Boston Garden också. Och det är ju helt klart en grym sko liksom. Jag har spelat basket då sen jag var väldigt ung, och då är skorna en väldigt viktig del
av det hela. Och vi hade en särskild lagsko som var en Nike-sko. Sedan dess har jag haft ett intresse av dunks och andra typer av basketskor för att jag använder det. Jag behöver det. Jag tränar mycket och spelar mycket basket och sådär. Och då är det ju kul också om man kan hitta skor som man kan använda i andra syften också när man går ut och you wanna look fresh. Och sen har jag haft stort intresse för hiphop också. Jag har jobbat med hiphop väldigt många år i Stockholm och även i Paris och New York har jag hållit på mycket med hiphop och frilansat, skrivit och haft en kolumn jag har skrivit om hiphopkultur och sådär. Och sneakers är ju nästan som man säger att hiphop har 4 element. Man skulle kunna säga att sneakers är ett 5:e element nästan av hiphop, för det är en väldigt stor del av kulturen. Och det är ett sätt att umgås. Man träffas på de här sneaker swapsen och man har ett gemensamt intresse och det är ett sätt att uttrycka sig konstnärligt. Det är ungefär som t-shirt-konsten. Wearable art kallar jag det. Alltså det är ett sätt att ha ett intresse för konst utan att sätta det på väggen, utan man kan gå omkring med det. Var jag än reser så går jag alltid till en sneakerbutik och det är en tillfredsställelse. Jag kan inte riktigt förklara det, men att titta på sneakers som i sin modell ofta, de är ganska enformiga, men att uttrycket är annorlunda. Att det är liksom så disciplinerad konst på något vis. Alltså det kan vara, om man går på utställningar och sådär, så här urban konst och sådär, så kan det vara väldigt spretigt och sådär. Men sneakers, då har man den här formen och sen så är det, jag gillar det, att det är väldigt liksom disciplinerad konst på något vis. Och jag träffar mycket roliga människor på så vis också genom att gå till de här sneakerbutikerna, och de tycker det är väldigt roligt att utomlands så är det inte så mycket tjejer nämligen som har intresse. Och det märker man ju då i sneakerbutikerna, för det är skor från golv till tak av herrskor. Det är nästan inga damskor. Det är ytterst få modeller. Medan i Sverige så är det helt annat. Det är nästan 50-50 om man går till en bra sneakerbutik här. Det som är lite roligt med en sån bekantskapskrets som är intresserad av sneakers är att det blir en typ av valuta. Själv har jag blivit betald med sneakers. Jag har gjort lite jobb och så har jag fått ett par sneakers. Och då har man en gemensam förståelse för värdet av sneakers. Om man har gemensamt intresse för det så funkar det. Och jag har själv i min tur betalat någon hyra med ett par sneakers. Eller inte en månadshyra, men det var ett par dagar som jag fick låna lägenhet, så betalade jag med sneakers. Det jag har märkt på mina resor i världen är att sneakers är en väldigt laddad kulturell entitet. Att det har en väldigt starkt symbolvärde och sådär. Och att som kvinna ha sneakers kan vara väldigt komplicerat. Man kan provocera folk ordentligt. Och då inte här i Stockholm då, utan i Paris och USA, framförallt Paris, så förväntas man som kvinna ha högklackat och stövlar och så vidare. Och har man inte det, har man sneakers, då är man en big girl liksom. Det finns inget annat. Man är en speciell typ av kvinna. Man kan liksom inte vara jag, utan då är man liksom i ett fack där, big girl liksom. Medan i Stockholm så kan man ju vara vem som helst, grafisk formgivare och du vet, man kan vara vad som helst och ha sneakers, det är helt
naturligt, det är bara en sko liksom. Men det som i Paris så symboliserar det väldigt starkt vem du är. På ett annat sätt än alltså, killar i Frankrike, alla har sneakers så det är inte lika starkt symbolvärde för dem. Men för kvinnor så är det mycket starkare, för det provocerar lite. New York är också lite sådär, det var något nyår som jag hade bestämt mig att jag skulle ha sneakers. Och väldigt fina sneakers, väldigt dyra sneakers. Säkert dyrare än de högklackade som min vän skulle ha. Men hon blev nog enormt provocerad och skällde ut mig helt enkelt. Att, vad tänker du nu? Så här kan du inte göra. Det var ju intressant liksom att det lyfter fram så mycket känslor hos folk. Att det är bara ett par skor liksom. Och det är mitt val vad jag ska upp för skor. Och det är liksom, jag försöker inte provocera någon, men det blir så ändå. Och även när man ska ut på klubbar och sådär, så alla har väl upplevt det säkert i New York och sådär, att det finns dresscode och att sneakers inte är accepterade. Men det jag har upplevt är också att killarna släpps in med sneakers, men inte tjejerna. Så jag har ju gått på fester där killarna har fått traska in finare sneakers då, Jordans och sådär. Men så kommer jag med skor som är lika dyra och helt så här glänsande rena och blir inte insläppt för att jag är kvinna och har dem. Och det är liksom en intressant grej. Så det är mycket sånt där man stöter på som killar inte har någon aning om liksom. Men i övrigt så jag är väldigt positivt mottagen överallt för mitt intresse, så jag har inget att klaga över. Varför sneakers? Ja, det är som vilket annat konstobjekt som helst. Varför tycker man om det? Det är svårt att förklara. Men jag känner att det är, som jag sa tidigare, wearable art. Att det är någonting som man har med sig, men det är som att ha en tavla på sig liksom. Att man känner sig vackrare helt enkelt. Den sko som jag tycker allra bäst om är en Nike Dunk. Tillverkades första gången 1985 som en basketsko. Det är en riktig basketsko. Och den kom faktiskt efter Air Jordans, och man tog bort den här Air-delen så den blev lättare och man hamnade närmare marken, och så man hade lättare att parera och blocka och sådär. Så den är utformad för basket. Och ursprungligen så var de ju också i lagfärger. Det var olika universitetslagsfärger. Hoyas var ju de första som kom, och då stod det Hoyas här. Och de kallades Terminators. Sen så har Dunks kommit också som är en slags brodermodell till Terminators och är mer vanliga nu idag. 1998 så började man göra lite nya färger så där. Då kom lite nya färgkombinationer. Det här är ju inga lagfärger, utan det är design rätt upp och ner.